springa eller åka hiss? Åka hiss. Åka hiss. Åka hiss. Varför gillar man att springa? Jag får sån. Jag har samarbetat med Chiquita i många år, men när Chiquita bestämde sig för att gå in i minivarvet och utveckla det tillsammans med oss, så har det blivit en helt annan aktivitet av alltihop, och vi är supernöjda och vi ser ju ingen stopp på den här utvecklingen. Vi har dubblat antal deltagare och vi går in och gör aktiviteter tillsammans under hela året, så vi tycker det är en helt fantastisk samarbete vi har fått till där. Vad är det bästa med att springa? Jag blir jättebra. Det är när den går jättefort. Hur gick det fort för dig då? Beskriv loppet lite grann. Stort. Hela loppet, eller gick det lite långsammare i början och sen snabbare mot slutet? Ja. Så beskriv lite grann med dina egna ord loppet från början till slut, så att säga. Fast jag blir jättebra. Och när du kom i mål, vad hände då? Jag får en banan och en medalj. Vilma har hängt med mig här sedan hon föddes, och även min yngsta son. Jag har jobbat här med friidrotten tidigare, så hon har fötts här, kan man säga. I mitt tidigare liv, jag har aktivt varit idrottare mycket, så är ju banan fantastiskt. Banan eller makrill? Banan.